Men hej och välkomna till Andreas Reseflum. Härifrån Stockholm. I denna video ska jag jämföra den bästa kanelbullen. Det är kanelbullens dag idag. Så den här videon är ju inspirerad 4 oktober. Men jag har köpt min första kanelbulle på 7-Eleven. Ska vi se hur den smakar på 7-Eleven. Typ kanelmunkbulle smakar. Så häng med. Så ska jag testa några kanelbullar här i Stockholm och några i Göteborg, så det blir gott. Så, men då har vi kommit till Gamla stan här i Stockholm. Gamla stan, och nu är det ju den här kanelbullen som vi ska jämföra. Som vi ska jämföra med Göteborg. Så jag har hittat ett café på Google. Som jag hoppas kommer att mäta upp sig med typ Hagabullen i Göteborg. Och den heter Chokladkoppen. Den ska vara så här stora kanelbullar. Så vi får se. Så häng med, så får vi se om vi hittar den här lilla bullen. Yes. Hej, jag skulle vilja ha en bulle. Ta med eller sitta? Här, jag sitter här. Ja, det är bara att slå sig ner. Ja, jag vill ta. Tack. Sådär då, då har jag fått en kanelbulle här i Stockholm. Då ska vi se om den väger upp till standarden i Göteborg. Men här, ja, det är kanelbullens dag också. Oj, oj. Den var inte dum alltså. Den var lite bättre än 7-Eleven. Då har vi Pepsi Max som man sköljer ner lite. Oj. Så den här ska jag avnjuta nu och se vad som händer i nästa. Så där då har vi en till kanelbulle här i Stockholm då. Så ska vi se en lite mindre på, ja, det vart det riktigt. Så då har jag käkat 3 kanelbullar i Stockholm. Kanske blir det en fjärde imorgon, så har jag lite att jämföra med. Så stay tuned. Den här var inte riktigt lika god. Förra var riktigt god faktiskt. Den kostade var typ samma pris, men bättre fik, bättre utsikt. Så ja, vi får se vad jag tycker. Men den förra på choklad, vad heter det? Ja, något så här chokladcafé. Det var en riktigt god kanelbulle. Så ja, vi ses i nästa kanelbulle helt enkelt. Vart den nu blir i Stockholm. Jag tror inte den ska bli i Gamla stan, utan jag får nog ta ett så här random café någon annanstans i Stockholm. Så ja, åter oss att se. Så välkommen till Gamla stan igen. Den här kanelbullen. Sista kanelbullen i Stockholm innan vi åker till Göteborg och testar den bästa kanelbullen. Så nu ska jag gå till café Kladdkakan, se om de har en kanelbulle som vi kan testa. Så häng med in till Kladdkakan. Så då har vi den sista bullen i Stockholm. Den känns god. Mm. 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 Mm.
Så då var det ju då. Så ses vi i Göteborg i nästa klipp. Fika i Göteborg istället. Alltså kanelbullens sag i Göteborg jämfört med kanelbullens sag i Stockholm. Så häng med till Göteborg och kanelbullar. Välkomna till Göteborg och första kanelbullen i Göteborg. Så ska vi se hur den här smakar. Och sen som vanligt håller vi ner med en Pepsi. Så, men då var ju första kanelbullen avklarad på ett sätt traditionellt bageri, konditori, Cederlöf, Svenheimer tror jag. Här väldigt nära Odenplan i Göteborg så heter det. Ganska nära tågstationen. Friagatan. Så det var nog den billigaste bortsett från 7-Eleven i Stockholm. Men fortfarande chokladkoppen, den leder ju fortfarande. Så häng med till nästa. Så får vi se vad Göteborg har att erbjuda i kanelbullväg. Så ses på nästa café, fik, eller så. Men tjena, välkommen till Haga i Göteborg då. Då är det dags för nästa kanelbulle i Göteborg. Så vi har kommit till Haga och här har vi ju stora kanelbullar. Ja, så let's go, hugg in bara. Så där då, då har man tryckt i sig en bulle för 110 kronor. Jag tror att någon här den matchar verkligen den uppe i Stockholm på choklad. Så, den här chokladgrejen. Men den här var nog, det är svårt. De var väldigt goda båda två. Det är ju Hagabullen Husaren där borta som jag har käkat på. Så det är en till kanelbulle i Göteborg, sen får vi se. Så ja, häng med till nästa ställe så ser vi hur god den är. Yes! Så det är då sista kanelbullen här i Göteborg. Och jag har valt Kringland. Så häng med in så får vi se om jag kan få kanelbullen här. Så häng med.
fått en kanelbulle här, som du ser. Mm, ska vi se hur den smakar då. Mm. Mm, mm. Ja, smakar väldigt gott. Så. Efter att ha käkat upp den här så får jag ha ett utlåtande. Vilket som är vinnare. Jag tror jag vet innan det redan nu. Men vi ses om några sekunder när jag har käkat upp den här. Så får ni veta vinnaren i det här lilla testet. Yes! Så, då är jag ju klar med det här lilla experimentet. Så, ja. Vilken kanelbulle tror ni jag tyckte var godast då? Och, ja. Det står mellan två egentligen. En i Göteborg och en i Stockholm. Som jag tyckte, de hade bäst service. Trevlig personal. Även om det var väldigt mycket att göra. Och kanelbullarna smakar bäst. Men det var en som utmärkte sig lite bättre. Och det är ju chokladkoppen. Egentligen, ja, det var andra kanelbullar jag testade efter 7-Eleven kanelbullen. Ja, så den var ju helt klart godast, saftigast. Inte för mycket bröd. Och väldigt prisvärd. Så... chokladkoppens kanelbulle i Gamla stan. Den ska ni testa. Men även Hagabullen, om ni vill ha en matutmaning, så skulle jag rekommendera även den, för den är hamnat på andra plats. Den var god, men den var väl inte riktigt i samma klass som den chokladkoppen. Så Stockholm är vinnaren i Andreas Reseslund kanelbullskampen 2024 blir det väl, ja, det blir 24. Så ja, kommentera om ni kan, om ni vet någonstans som har riktigt goda kanelbullar. Så kanske jag åker hit och testar. Annars ses vi i nästa video, vart jag nu är. Så ha det bra så länge, så, och ät mycket kanelbullar nu. Det behövs i den svenska kulturen, va? Så ha det bra. Hej hej.